Nu är det dags att börja köpa julklappar till de som vi tycker om och till de som varit snälla. Och på varuhuset NK i Stockholm så är det barnen som står bakom årets julskyltning och har skapat magiska figurer i julskogen. Här så får vi se dansande pepparkaksgubbar, sjungande julljus, trummande stubbar och snöflingor som gör piruetter. Och över den magiska julskogen strålar månen med sitt allra sammetsmjukaste sken. Titta på bilderna och avgör själv vad du tycker om NKs julskyltning 2016.